Välkomna till kanalen Konstaplar i vildmarken. Jag har precis varit ute under dagen och förberett en plats i skogen. Där jag har kört med massa spadar och plattat till och fixat. Så nu sitter jag här och värmer mig vid brasan. Men strax ska jag gå ut och tillbringa natten under bar himmel. Det ska vara stjärnklart och närmare 15 minus i natt. Så kul om ni hänger med, så ska jag lämna värmen här och snart och kliva ut. Välkomna! På baksidan av mitt hus så har jag en grind som sen går in i ett litet skogsparti. Här tänkte jag försöka hitta någonstans och sova under bar himmel. Vi ser om vi kan hitta någonting. Tänker att det kan vara nice. Här är så här sjukt mycket snö. Ungefär en halv meter snö nu. Så tänker att här någonstans uppåt ska vi väl kunna hitta något. Ja, här var i alla fall lite mindre snö. Ja, men här då. Det gäller bara att hitta spade. Det gäller att se om jag ska lösa det här. Om jag ska hämta en vanlig snöskyffel och försöka packa snön här. Jag tror nästan det faktiskt. Och sen jag skulle kunna sätta på mig kängorna och köra skidorna också platta. Det skulle nog vara det bästa egentligen. Så vet inte om jag orkar plocka fram allting och mecka. Ja. Men här tror jag blir bra. Där är lite skyddat runt omkring också. Är det ett djur eller en människa som har gått? Ja, det är en människa. Någon har gått. Det ligger liksom hus runt här i området. Det är i det här lilla skogsområdet.
Jag tänkte det var en ganska kul grej att komma ut och köra en övernattning när det är så här mycket snö. Och inte alltid bara dra ut med tältet utan faktiskt bara så under bar himmel. Alternativt då kanske ha tarpen, för det kan komma snö i natt. Så jag får klura på det där. Ta någon med mig i alla fall. Ja, ska man gå och hämta en skyffel och se vad vi kan åstadkomma. Det är nog lika bra. Här tänker jag bli min plats för natten. Det blir kanon. Ira undrar vad vi håller på med här. Men jag har tagit upp snöskyffeln där. Så nu tänker jag att nu är det bara att sätta igång och platta till här. Nej, sluta. Det blir uttråkat så hon sätter igång och vi börjar busa. Nej, så det är väl tanken. Jag tycker det är en ganska schysst plats ändå. Så. Måste jag säga. Så, ja. Ja, men det här tror jag, här blir nog trevligt. Se till att försöka få det så bra och mjukt som möjligt. Ja, mysigt alltså. Ja, häftigt. Vi kör. Ira, akta. Akta dina tänder. Ja. Så, sluta nu. Så, knäpphund. Här, kom. Ja, men sådär. Nu låter vi det här frysa till sig. Så kommer jag tillbaka när det är mörkt. Så ska det förhoppningsvis vara... Nej, sluta med det där. Ska det förhoppningsvis vara tjockt och hårt här. Så ja, återkommer snart. Jobbigare än man tror. Så mycket snö har vi inte haft på länge. Man skottar hemma. Och nu som man skottar i skogen också. Så att, ja. Det är bra träning. Nej. Så. Vi ger oss. Perfekt. Då är jag framme här på platsen som jag gjort ordning. Jag gjorde ordning under dagen. Plattat ner och den känns hård och stabil.
Ska slå på den lite med snöskyffeln här. Ska jag göra. Sen tänker jag lägga ut en sån här B-tarp som jag har. Som en ground sheet kan man säga. Ut på, bara försöka hålla borta snön så mycket som möjligt. Så ska vi snart komma i säng här tänker jag. Ska inte behöva ta så jättelång tid. Ska vi se vad vi har med oss. Jag har med mig en sån här sittstol. Lägger vi där så länge. Liggunderlaget. Jag ska göra lite smart här nu så man inte får massa snö i onödan på grejerna. Det här Nemo Tensor Extreme som jag pratade om i förra filmen. Riktigt bra. Eller jag hoppas det i alla fall. Jag har med mig en tarp för säkerhets skull om det. Men det skulle vara uppehåll så jag tror absolut inte jag kommer sätta upp den där. Lägger vi den där. Tarpen där. Viktigast av allting. Sovsäcken. Ska bara dra upp nu, blåsa upp liggunderlaget är det jag ska göra. Annars är jag klar nu här. Så att, och det är kallt. Det är 10 minus när jag gick och man känner att det droppar. Så att det blir 15 minus i natt. Så det känns. Så att ja, det kan bli lite tufft det här. Men jag har gjort konceptet. En tarp som jag har lagt ut här. Och över den så har jag mitt tunna liggunderlag. Och sen har jag mitt lite tjockare liggunderlag. Och sen kommer jag ha min den uppblåsbara då, liggunderlaget. Så det är tanken. Och sen kommer jag köra min sovsäck från Västermonten ner där. Den är ju grym. Det är ju världens bästa sovsäck helt enkelt. Men den går bara till -7. Så att, och därför har jag med mig quilten. Ska köra den över. Testa. Jag är inte säker på att det kommer vara tillräckligt faktiskt. Men jag testar. Så det är konceptet här. Ja, men tanken med det här var ju att på dagen när det är ljust hitta platsen. Och det är ju nära mitt hem. Det är ju bara kanske 100 meter ifrån. Där jag har ett skogsområde där jag har nu slagit upp det här för att få en utenatt. Och jag har tur, det ska klarna upp. Det är redan nu, ser det jättefint ut. Det vore ju dröm att få se lite norrsken. Det hade varit häftigt faktiskt. Så det konceptet var att liksom fixa ordning allting under dagen och sen gå ut hit på natten för att sova. Och så hoppas vi att det funkar bra liksom. Jag är inte så van att sova under bar himmel. Jag gjorde det jättemycket när jag var ung. Men när jag blivit äldre så kör jag nästan bara tält. Det beror mycket på att man har haft hundar genom många år också. Så det är lite spännande att göra något så här lite annorlunda. Ja, för mig är det ju superviktigt att liksom vardagen också blir ett äventyr och att man får saker gjort liksom, även när man egentligen kanske har lite ont om tid. Men man försöker ändå göra någonting. Så att jag är ju mer höst, vår och sommarvandrare egentligen. Men eftersom jag älskar naturen vill man ju ut även på vintern. Man vill ju inte liksom slippa att hela vintern bara rinner iväg. Så det är därför det blir de här kamintälten och det brukar alltid bli någon vintertur med skidor och sådär. Men jag tror att det är viktigt och det är väl ett tips till alla att man inte alltid bara planerar det stora äventyret. Det behöver inte alltid vara Sarek eller
Rogen eller Kungsleden, Lapplandsleden, någon av de här stora projekten, utan man får inte glömma de här vardagsgrejerna, att bara dra ut liksom, sova en natt i ett vindskydd eller som idag under bar himmel eller bara dra ut med kamintältet och tälta en. Så man får inte glömma de där 1- och 2 dagars turerna också. Så det är väl ett råd till er som tittar att försöka få till det liksom. Jag är nog ute i alla fall några gånger varje månad skulle jag säga. Det är ovanligt om jag inte kommer ut någonting och gör något. Så det är väl ett tips liksom. Låt inte det här stora äventyret vara det som hela tiden väntar, utan man passar på att göra de här små grejerna också. Det tycker jag i alla fall förgyller vardagen. Ja, ni som följer mig vet ju att jag älskar mina stolar och det är ofta så här lyx att ta med sig den. Min Helinox med högrygg, ett favoritlyx att ta med sig ut. Men jag tycker det är ganska krångligt. Jag har inte köpt någon sån här platta till benen, så att det är väldigt svårt. Det här är ju, snön är ju typ 40, 50, 60 centimeter här där vi är. Så det blir ju ganska svårt. Jag tycker också att det kan bli lite för högt när man är i kamintältet. Så nu har jag med den här. Crazy Creek tror jag den heter. En sån här utfällbar sittstol. Och än så länge känns det väldigt bra. Det är första gången jag testar den ordentligt ute så här i fältet. Så ja, det känns som en skön. Det sitter väldigt bra. Så det är nästan som man bara sätta så här och titta upp på stjärnorna och glömma allting runt omkring då. Men det funkar ju inte såklart. Så att nu behöver jag komma igång här. Fixa det sista med liggunderlaget här. Det är nog hög tid. Klockan är närmare sig 11 nu. Går fort när man har roligt. Så här är det nu. Ser man lite snö så tror jag det mer är kom från träden. Det ser ut att vara öppen himmel i alla fall. Tydlig liksom. Ja, det är dags att börja försöka komma i säng här, tänker jag. Det blir bra. Syns vi imorgon helt enkelt. Eller i natt. Om jag är tvungen att ge upp. Det tror jag inte. Ja, god morgon. Det har varit en riktigt kall natt kan jag säga. Och det har blåst mycket mer än vad jag trodde. Så det är ordentligt fuktigt och blött och fryst. Så jag kommer försöka ta mig upp nu. Man vill inte upp i sovsäcken, det är så fruktansvärt kallt. Alltid likadant. Man vill inte lämna sovsäcken. Men jag ska försöka göra det. Riktigt kallt alltså. Så kämpar jag på här. Försöker ta mig upp. Ja, riktigt fruset. Oj. Det är att det har blåst så mycket mer än vad man trodde. Så att det liksom kommer ner snö överallt här. Ja, tufft. Nu ska jag försöka få på mig de här stövlarna också. Ja, vad det är. Ja, som jag sa så var det kallare än vad jag trodde. Ja, närmare 15 minus här. Och det har blåst mer
Jag blås av och till ganska mycket. Det är lite läskigt när man tittar på träd och sånt där. Jag hoppas att det inte ska komma någon gren farande. Men det har ju gått bra som sagt var. Jag försöker få igång lite värme här. Problemet är att även när det har varit ingen snö så blåser det ju snö, så att täcket och så har ju blivit väldigt blött. Så min tanke nu är att bara plocka ihop här nu så fort som möjligt och gå hem. Jag bor ju nära här, det är ju bara kanske ett par 100 meter kanske. Så det är ju hur lugnt som helst. Men tycker jag ändå var väldigt mysigt. Jag måste ändå säga det. Väldigt mysigt med att ligga och titta igår mot stjärnorna där. Jag låg säkert en halvtimme bara i varmt i sovsäcken och bara tittade upp mot himlen där. Ja, det var faktiskt en riktigt fin upplevelse. Även om jag kan sakna också den här ombonade känslan man har i ett tält, så var det väldigt, väldigt härligt faktiskt. Jag plockar ihop här nu. Jag ska göra mitt bästa för att få ihop det här nu så snabbt som möjligt. Så bär av hem. Lämnar vi platsen som vi kom. Det ska bli spännande att se hur det här ser ut sen på sommaren. Kommer inte ihåg hur den här svackan ser ut. Det är så häftigt med snö att man kan få det så här helt platt. Så man kan verkligen ligga bra liksom. Och det har jag verkligen gjort. Ja, tackar vi den här skogsgläntan för den här gången. Ja, men då var det här lilla miniäventyret över. Och som jag har sagt, man behöver inte alltid göra de här stora grejerna, utan se till att komma iväg. Bara göra en övernattning eller två och under enkla förhållanden och testa lite nytt. Pröva att sova i tält, kanske sova själv om man inte har gjort det, eller köra ett vindskydd eller som jag gjorde nu under bar himmel och testa det. Och det jag lärde mig var ju bland annat att jag behöver ha någon bivi av något slag eller något skydd av sovsäcken i alla fall om man ska sova ute. Och det är så här pass snöigt som det var. Det är ganska uppenbart. Det skulle vara ganska farligt nästan dag 2 om man ska sova flera nätter. Nu var jag ju nära hemmet så det är inga problem liksom. Och det visste jag ju. Men annars kan jag säga det som jag tyckte uppskattade mest med det här, förutom att det alltid är kul att komma ut i skogen så här. Det var ju verkligen när jag hade gått och lagt mig. När jag liksom hade släckt ner allting och bara kunde ligga och titta på stjärnorna. Det var helt stjärnklart. Så jag låg säkert en halvtimme och bara tittade upp och låg och funderade. Och, det var riktigt, riktigt fint. Så vart en mysig liten minitur eller vad man ska kalla det. Så alltid roligt att komma ut och jag uppskattar det. Så nu tänker jag sitta här i värmen och bara mysa lite grann och ta det lugnt. Så syns vi kanske i nästa film. Kul om ni gillar och kommenterar. Säg till, vad tycker ni? Det är alltid roligt att höra. Tar även feedback som är utvecklande och sådär. Så var inte rädda för det. Och prenumererar ni så är det ju det superroligt. Det är väldigt uppskattat. Vore kul att börja närma sig 3000 någonstans där. Det hade varit kul. Ja men roligt. Tack för att ni har kollat. Ha det bra där ute så syns vi.